356, 76, 76, 77, 76, 78 och sist 356, 79. Glöm inte legitimation och ansökan när ni går till uppropet där borta. Tilla, har du en lägg med dig? Jag lägg. Okej, vad ska du göra nu då? Är du nervös? Ja, lite. Ja, jag skulle också sjunga, men jag glömde mitt lägg hemma. Fuck. Och vi får inte komma in va? Nej. Är det här du ska sjunga? Oh my god, Tilla. Ja, allihopa. Alltså, jag, ja. Fan. Snart gäller det. Snart blir jag den nya idol. Jag vill inte komma. Nej, men jag vill inte. Alltså, jag är lite skakig. Ja, men jag fattar inte, alltså, hur ni ska göra. Ska du gå in där själv, eller? Jag vet inte. Känn på mitt hjärta. Känn på mitt hjärta nu. Ja. Känner du mitt hjärta? Ja. Här sitter mitt hjärta. Det är Michaela också. Aj, aj. Aj, det är en fattar. Åh, det är en fattar. Ja, men helt seriöst. Här är en massa andra. Okej, ska vi stänga av nu, eller så filmar vi mer sen? Ja.